Hej, välkommen tillbaka. Det här är Nico Grian. Jag ska gå igenom överslagsräkning. Så om du vill hänga med så har du boken Matematik M1A. Så går du till sidan 93. Varför det finns det? När vi går och handlar i en sån här väldigt busy gallerior eller såna, särskilt nu är det corona, så vi vill inte stanna där och räkna med våra miniräknare med mobiltelefoner trots att vi har den. Så om vi vill ha någonting så snabbt kollar vi om vi har råd med den genom att göra en överslagsräkning eller ungefär beräkning, heter det. Trots att det finns inte så mycket regel om detta, det är inte så strikt regel. Det är bra att följa ungefär samma regel för alla så att det blir lite bra. Till exempel om jag skulle multiplicera med två tal, till exempel A multiplicerar med B. Det spelar ingen roll vilket tal är det. Då vad jag gör för att beräkna överslagsräkning på den är att antingen jag höjer A, men jag måste sänka B. Men om jag väljer att jag sänker A, jag måste höja B så att det blir så nära som möjligt på det riktiga svaret. Och den här också gäller för när jag adderar A och B. Till exempel A höjer jag, men jag måste sänka addera med B. Eller om jag sänker A, jag måste höja B. Okay. Men om jag skulle dividera, till exempel, två tal, ungefär dividera dem. Det här är lite lättare. Antingen jag sänker bägge två, eller jag höjer bägge två. När jag dividerar. Detsamma regel om jag subtraherar. Så antingen jag höjer A och sen höjer jag också B. Eller jag sänker A och sen sänker jag också B. Okay, så det är lättare för addition och subtraktion egentligen. Ska vi titta på några exempel som finns i din bok. Så har vi till exempel 68. 63,8,8 adderar man 28,5. Så jag måste sänka en av dem och höja en av dem. Så om jag skulle höja den här med 30, så lika, ungefär, och sänker jag den här med 60, adderar jag den, så får jag 90. Om du kollar på din bok, sidan 93, så exakta är ju 92,3. Det är inte så stor skillnad. Okay. Om vi skulle jag 472 multiplicera med 4,38. Vad blir det ungefär? Antingen jag höjer den här och sänker den här. Så om jag höjer den och sänker jag den, så har jag 500 multiplicera med 4. Det blir 2000. Så om du kollar igen till där så har vi 2067. Det är inte så långt heller. Så om du har 2100 i din plånbok så det räcker väl att köpa den varan som du är intresserad av. Men till exempel 735 subtraherar jag med 168. Så antingen jag ska höja de bägge två eller sänka de bägge två. Så antingen jag sänker dem eller höjer dem. Så om jag skulle höja dem bägge två så blir den här blir 750 subtraherar med 200. Den har jag höjt bägge två.
Så har jag, vad blir det? 550. Eller om jag sänker bägge två så får jag 700. Subtraherar jag med 150 så har jag också 550. Så ungefär där igen. Jag glömmer hela tiden. Okej? Och sen när jag skulle dividera så har jag 269 dividera med 79. Så antingen jag höjer bägge två eller sänker bägge två. Så om jag höjer bägge två så blir den här 300 dividera med 100. Så har jag ungefär 3. Om jag sänker bägge två så har jag, kan man göra 250 dividera med 50. Så har jag 5 istället. Men det ser jag att det kan inte vara därför att det är väldigt, väldigt lite som jag har sänkt där och sen väldigt, väldigt stor som jag har sänkt där. Så det kan vara inte den här. Ja, det är ju också där. Men lite krångligt i alla fall för division. Det är lite lättare med addition och multiplikation på något sätt. Men den här kan inte passa. Därför att den som med räknare är 3,30. Så det här är mycket, mycket bättre att använda. Höjer bägge två. Inte sänka bägge två. Så om du känner dig redo nu så går du till sidan 94. 41.10 till 41.19. Och det är ju det slutet av kapitlet. Därför att efter det så tittar du på sammanfattning och tittar om du har om du kommer ihåg allting eller har fattat rätt. Om du har inte gjort det så gå tillbaka i självaste genomgångarna. Antingen med mig eller i boken. Och sen titta också på blandade uppgifter. Och sen löser du de uppgifterna. Prova test 4 där. Om du missar någonting så går du tillbaka på de sidorna som ingår i test 4. De har, vad heter det nu? Exempel sidan 70 står där. Kom ihåg att om det står utan miniräknare så gör det utan miniräknare. Den här 11 till 17 det med miniräknare. Så det är bra också att träna miniräknare. Okej? Okay? Och då är du klar med kapitel 5. Nej, 4 menade jag. Och då börjar vi med kapitel 5 nästa gång. Alltså bra. Hej då.